Hej och välkommen till denna stund. Jag heter Robert Andersson och jag arbetar som behandlingschef på Valbo behandlingshem i Norrköping. Jag ska kortfattat försöka beskriva kriminalitet som livsstil. Och livsstilsmodellen kommer ifrån en amerikansk psykolog och forskare som heter Glenn D. Walters. Som egentligen har spenderat hela sitt liv åt att forska och arbeta med kriminella och dess förändringar. Det här ämnet är ju otroligt stort och det kan vara svårt på några minuter att bara försöka ge en bild av det. Men jag tänkte försöka belysa det som är viktigt gällande kriminalitet som livsstil. För att förändra en kriminell livsstil så måste klienten som kommer till Valbo lära sig och börja förstå hur han använder sina tankemönster. Inte bara gällande brottslig verksamhet utan även i interaktion med andra människor. För att förändra en kriminell livsstil så måste den här individen börja förändra sitt sätt att tänka. Det har ju visat sig, och det är väldigt tydligt, att kriminella tolkar och förstår omgivningen på ett helt annat sätt än till exempel en mer normal människa. Den kriminelle, han har ju sina antenner ute hela tiden och pejlar av omgivningen och ser brottstillfällen precis överallt, hela tiden. Det är ungefär som att det är en konstant radar som är på. Det här upplevs som frustrerande och väldigt jobbigt när man kommer in i ett behandlingssammanhang. Att man fortsättningsvis tänker kriminellt, tänker på sätt att skaffa mera pengar i brottslig verksamhet. Det här kan pågå i väldigt många år efter det att man har blivit brottsfri. Jag har pratat med människor som har varit brottsfria 10, 15, 20 år och de tänker fortfarande kriminellt. Till exempel när de ser en värdetransport eller när de ska ta ut pengar från en bankomat så kan de få för sig helt plötsligt att alla andra kommer att tro att jag är där för att råna dem och så vidare. När det gäller kriminalitet så fokuserar vi väldigt mycket i behandlingen på att förändra just de här tankekonstruktionerna. Och jag tänkte kortfattat nämna de här tankemönstren som bör förändras. Och det första tankemönstret som manifesterar sig hos en person som har kriminalitet som livsstil är tankemönster rättfärdigande. Det vill säga, jag skyller ifrån mig. Det är alla andras fel. Det är min taskiga barndoms fel. Det är min taskiga farsas fel att jag begår brott. Jag kan till och med skylla på samhället. Jag kan skylla på brottsoffret till och med. Jag menar, om du var nu så korkad att du lämnar bilnycklarna i bilen så får du ju nästan räkna med att jag stjäl bilen utav dig. Det är ju inte mitt fel. Det är ju faktiskt ditt ansvar att ta ut nyckeln. Tankemönster nummer två heter avskärmning och det är den kriminelles förmåga att kunna stänga av känslomässiga processer, utestänga varningssignaler för att kunna bli väldigt fokuserad på den handling som man ska utföra. Det här är väldigt likt en elitidrottares sätt att peptalka sig själv och piska upp sig till en grad där man så att säga klarar att utföra lite svårare saker. Vidare som tankemönster kommer det som kallas för utvaldhet eller berättigande. Utvaldhet som tankemönster handlar om en kriminell individ som verkligen tror att han är mittpunkten i universum och att alla andra människors deras behov är till för mig. Jag kan ta precis vad jag vill när jag vill och egentligen så begår jag inget brott när jag har utvaldhet som tankemönster utan jag tar det som egentligen tillhör mig från början. Gällande tankemönster vidare så har vi maktorientering. Och det är den kriminelles sätt att tänka som handlar om att det är antingen eller. Antingen så är ni med mig eller så är ni emot mig. Antingen så är ni min vän eller så är ni min fiende. Allting är svart eller vitt. Och den maktorienterade kriminella han är besatt utav att bestämma. Lägga ribban, styra andra människor, styra sina flickvänner och så vidare. Nästa tankemönster kallas för sentimentalitet och det är tankemönster som handlar om att man i själva verket tror att man är en hygglig kriminell, en schysst kriminell. För jag menar jag stjäl inte av kvinnor eller barn, jag stjäl inte av
gamla människor och så vidare. Det är ett slags Robin Hood-tänkande över det hela som går ut på att om jag stjäl från de rika och ger till de fattiga så drabbar min kriminalitet ingenting. Men det är ju fullständigt absurt att påstå att det finns en schysst kriminalitet. Tittar vi i ett historiskt perspektiv på kända kriminella personer som Al Capone till exempel. Han älskade att bli fotograferad framför barnhem och han skänkte pengar till schyssta verksamheter och ville framstå som en god samhällsmedborgare när han i själva verket var skyldig till att ta livet av väldigt många människor. Det är typiskt för sentimentalitet som tankemönster. Nästa tankemönster är superoptimist. Och att vara en superoptimist, då har man varit framgångsrik under en tid att begå brott utan att få konsekvenser för det. Då har man förvandlat det här till något slags magiskt önsketänkande som går ut på att jag kommer att klara mig, jag åker aldrig fast. Det här är ju typiskt för en spelmissbrukares tankemönster, det vill säga jakten på jackpot och så vidare. De två sista tankemönsterna kallas för intellektuell lättja och osammanhängande tankemönster. De kan påminna lite om varandra, men den intellektuella lättjan går ut på att den kriminelle hela tiden tar genvägar. Även om denne förstår att priset blir högre att betala i slutändan, så tar jag alltid den lättaste vägen ut för stunden, för det känns bäst just då. Det sista tankemönstret som jag beskrev, det osammanhängande, är en oförmåga att följa en röd tråd i ett resonemang. Att studsa från en sak till en annan. Och det här har vi ju kommit på att ske både medvetet och omedvetet. Medvetet när man vill förvirra andra människor för att slippa ta ansvar. Dessa tankemönster kommer att leda förr eller senare till att man handlar på olika sätt beroende på vad man har för tankemönster. Och enligt Wolter så finns det fyra grupper utav utagerande, eller som man också kallar för grunddrag, som jag ska beskriva kortfattat. Och grunddrag nummer ett, eller olika sätt att utagera de här tankemönstren på, kan handla om att den här personen upprepat bryter lagar, regler, normer och värderingar. Det vill säga regler och lagar och så vidare tillfall andra, men inte för mig. Jag har mina egna lagar, så här kan ni flytta på er, för här kommer jag och jag tar det jag vill ha och jag tar det nu. Grunddrag nummer två, som är kopplad då till utvaldheten och maktorientering som tankemönster, är att man har en kränkande hållning mot andra människor. Och här hittar vi ju såklart våldsbrottslingar av olika slag. Grunddrag nummer tre är en njutningslystnad. Och det är ett grunddrag som sitter djupt förankrad i personer som har en utvecklad kriminell livsstil. Det vill säga, jag vill uppleva saker, jag vill uppnå en sensation, en spänning, en upplyftande handling. Och det finns snarlika kopplingar till ett beroende i det här. Det vill säga, efter ett tag så räcker det inte att göra vanliga inbrott. Jag får inte samma kick utav det, utan jag måste göra inbrott där jag vet att människorna ligger och sover på övervåningen. Då börjar jag få lite klapp i hjärtat. Och efter ett tag till, efter något år, så räcker inte det heller, utan jag ökar dosen ytterligare i mitt brott. Det vill säga, jag går hem till någon jag vet att de ligger och sover där hemma. Jag går in i deras villa i avsikt att plocka av dem precis allt de äger och har. Men för att få lite mer spänning i det här nu, så alltså ställer jag mig i köket till exempel och steker ett ägg, brygger lite kaffe. Kanske sätter mig och röker en cigarr vid köksbordet. Bara för att få den här njutningslystnaden tillgodosedd. Grunddrag nummer fyra, den allmänna ansvarslösheten, är kopplat då till den intellektuella lättjan och det osammanhängande tankemönstret. Den allmänna ansvarslösheten går ut på att jag tar inte ansvar för mig själv. Jag tar inte ansvar för andra människor. Här växer ju såklart ett självförakt hos individen som i slutändan blir en självdestruktion. När man kommer till Valbo och går in i våra olika kriminalitetsprogram, dels det som finns i vår primärbehandling men också i våra så kallade kortveckor, då jobbar vi väldigt spetsinriktat, processinriktat i ämnet kriminalitet.